Alla fläktar, väggar och tak. Jag vill bara meddela att eh, jag kommer vlogga massor imorgon. Jag kommer filma mycket hissar. Jag kommer komma upp både på Gustav Nordqvist och på Hissjätten. Det ska bli mycket trevligt förstår ni. Eh, vi ses. Eh, och glöm inte att eh, jag vill bara meddela en sak. Glöm inte att följa mig på Instagram. Där heter jag Skyddsrum X2000, Erik Karlsson. Det räcker med att ni söker på Skyddsrum X2000. Så kommer det upp. Vi ses. Hejdå.